Nu till Sverige. 20 000 bostäder till asylsökande måste fram innan sommaren. Och den bedömningen gör Migrationsverket enligt Ekot. Det handlar bland annat om boende för personer som idag är inkvarterade i idrottshallar och på campingplatser. Under hösten krympte Migrationsverket boytan till som lägst 2,5 kvadratmeter per person. Och när man nu vill återgå till normal standard väntas behovet av bostäder öka ytterligare.